Tjena tjena, det är fredag den 17 oktober idag och väldigt speciell dag för jag har en väldigt speciell gäst och hon heter Isabelle och hon ska hjälpa mig att spela in lite grann. Så vi kör väl igång med det lite grann. All right, här står jag nu med Isabelle. Tjena Isabelle, hur är läget? Det är jättebra. Nice, är det kul att vara här då? Det är alltid kul att vara här. Coolt, är du redo att spela in lite då? Nu kör vi. Yes, let's go. Okej, Isabelle, är du redo? Nu kör vi! Okej, jag trycker på räck då. Cold as icy beats. Tack så mycket! Cold as icy beats. Och där har vi den. Klockrent. Nu ska vi lägga in den på mina beats som jag gör. Vatten. Livets dryck. Mm. Den blir bra. Vad tror du, Isabelle? Det blir bra. Blir det någonting? Ja, såklart. Ja, vi ska se då. Om vi får igång något trumbit här. Börjar komma någonstans nu. Mm. Mm. Ja, efter många kämpande minuter och timmar och grejer så är musiken klar. Och vi blev väl ganska nöjda med den, eller hur Isabelle? Absolut. Jajamensan, så vi tar och lyssnar lite här lite snabbt. Klockrent, men beatet är ju inte klart förrän vi har fått på det här som Isabella spelat in, så vi lägger på det. Och det låter så här. Ja, Isabelle, då har vi alltså spelat in dig och så har vi gjort lite musik också. Det har varit en bra fredag, eller hur? Absolut. Nice. Vad ska vi göra nu, tycker du då? Ingen aning. Inte jag heller, men vi fortsätter att lyssna på lite mer musik, tycker jag. Absolut. Yes. Mm. Ja, det var allt för den här gången och hoppas ni har haft det trevligt som vi har haft
och gör musik och spelat in och druckit lite vatten. Det är fint det. Får tacka för den här gången. Vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!